Halloisen. Kristian från Norvik. Själv är Norvik. Jag är från Norvik och är stolt av det. Men jag är lite förbannad. Lite förbannad. Det är så många som går runt och kollar sig för influenser. Vad i helvete är det som titel? En influencer. Det finns bara en influencer i Norge. Det är de flesta. Hon är från Norvik. Jag är influencer. Hittill i år så fan har du influensa och sex gånger. Där har du fan med influenser. Jaha! Fan är influenser. Fan med, jag fick åka den nya nu tjena. Här har du influenser. Fan är från Norrvik.